Det var en fantastisk ändå. Det var Shadow of the Colossus i alla fall. Släpptes ganska nyligen nu, var det 8-7 tror jag, 7 februari. Så fortfarande ett väldigt nytt spel vill jag påstå. Jag rekommenderar till alla som tycker om att spela spel överhuvudtaget. Och skulle inte tycka om att spela spel så ni förmodligen inte vara här heller. Det här är... vi har action, vi har äventyr, vi har liksom Skyrim utforskande grejen och allt det där. Vi har så här liksom high-paced super gameplay spel liksom. Vi har vet Super Meat Boy och allt det där liksom. Men det här står i en helt egen kategori verkligen. Det är så otroligt speciellt spel just för att det är så det är sånt subtilt narrativ. Det bara finns där i bakgrunden liksom och påminner en om vad som faktiskt händer. Men sen får världen i sig skapa atmosfären och känslan för allt som händer. Och det är så jävla magiskt. Det är så jävla magiskt, verkligen. Så ja. Testa det om ni kan, liksom. Det är lätt värt det, kan jag tycka. Jag menar visst, om ni sitter där och bara spelar massa jävla FIFA och Madden och sånt där. Och gör inte. Då är det inte värt det, liksom. Då är ni i en helt annan genre, liksom. Så... dyra ting liksom. Men undantagen finns ju såklart. Men är det fortfarande ett spel som är så fantastiskt jävla bra? Det är ett av mina absoluta favoritspel, helt klart. Jag knäcktes mycket hårdare av Ico, men det här är liksom det så fundamentalt påverkande på ett helt annat sätt, verkligen. Så jag rekommenderar er definitivt att köra det, om ni liksom tycker om äventyr, storytelling och atmosfär i spel på det viset. Kontrollerna är omgjorda och så mycket bättre än vad originalet också. Så det är jag vet många som stördes lite grann på det och liksom fick känslan förstörd på grund av att det var för kontraintuitivt, om man säger så. Det är inte här. Det är fortfarande lite halvspretigt, men det är på ett mycket bättre sätt, definitivt. Jag har känt det nu när jag spelar. Jag är jättepeter när det kommer till kontroller, men det här spelet har... jag har inte tänkt på det särskilt mycket alls faktiskt. Jag har behövt komma in i dem, men när jag väl har gjort det, då har det inte varit något problem, så då är det bara kör på liksom. Det är det som är så fint med Team Ico också, för de har aldrig gjort spel för. Team Ico var deras första spel och de... eller förlåt, Ico var deras första spel. De hade ingen erfarenhet alls av att göra spel. De hade inte... jag läst guider till så här gör ett bra spel och sånt där liksom. De hade ingen liksom, den enda inspiration de hade kom från deras visioner, deras fantasier och allt hur man skapar ett spel liksom. Men inte hur man skapar, men världen de ville skapa, berättelsen de ville skapa, och det tog de med sig till Shadow of the Colossus och Last Guardian. De har typ skitit helt i vad ett spel förväntas vara och bara skapat den värld de vill ha istället. Det är lite samma sak som med Dark Souls också, för det har också den här, de skapar ett spel som de vill spela, Miyazaki alltså, de skapar ett spel som man vill spela själv. Man tänker inte så mycket på, kommer det här vara populärt, kommer det här vara trendigt, kommer det här kunna generera mycket pengar åt oss, utan de har mer skapat en genuin upplevelse av det. Och ironiskt nog, och väldigt positivt sett så sätt, så har Shadow of the Colossus till exempel och Ico i efterhand och definitivt Dark Souls fullkomligt exploderat och blivit så jävla populära för att de är inte vad folk förväntar sig. Så visst, du får en väldigt selektiv grupp av människor som älskar spelen, men det kan sprida sig på ett så mycket effektivare sätt då också. Och det blir ärligt på ett helt annat sätt. Och jag menar, Dark Souls-serien är ju... det börjar med Demon Souls för övrigt, kan jag ju tillägga. Så... det sålde tydligen inte jättebra i Japan till en början. Men när det kom till västvärlden så blev folk mer taggade på det. Jag kan ha fel med det också. Jag för mig att det var någonting sånt. För det är en detalj som man kommer ihåg på något vis. De gjorde sin grej av det, men det blev ändå jättepopulärt. Fast inte alls på hemmaplan. Till en början. Så det är liksom den här genuina känslan bakom. Det är inte... vi släpper ett nytt FIFA, vi släpper ett nytt Call of Duty, utan vi gör vår grej av det. Vi vill göra liksom en vision kring det vi har föreställt oss. Vi kommer inte begränsa oss på grund av att det inte är lönsamt, utan vi vill ge er en bild av vad det är vi vill
dela med oss av liksom, överhuvudtaget. Det är lite grann som Secret of Mana och Earthbound också. Det är också så här märkliga spel. Jättemärkliga spel som blev jättepopulära, men där var det mer liksom så här, nej, men det är baserat på mina drömmar. Det här har jag drömt, så nu gör jag spel av det här. Och de gör det och det blir så här fantastiskt jävla resultat av det bara. För att de har kompetenta människor med sig. Och det har de ju tack och lov haft här också. Men det är fortfarande baserat på väldigt genuina och personliga upplevelser. Och visioner, om vi säger så. Liksom. Baserat på synsätt, drömmar, vad den är. Liksom. Och så har de lyckats gjort någonting helt fantastiskt av det. Så det är riktigt häftigt bara, överhuvudtaget. Men, det var det. Det var den streamen. Tack för att ni har tittat. Ha det så bra och spela säkert. Ta hand om er. Så hörs vi säkert senare. Det blir en annan spel sen. Och som sagt, vi har Overwatch som vi sänder varje måndag och onsdag 9:00. Så ni kan hoppa in och titta på det också. Antingen här via varvet.se eller på team_mörda på Muerda på, här på Twitch. Så ni har ju länkar i, vet du, på vår sida också grejer. Så det finns där. Ha det fint i alla fall. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Hej.